Nu ska ni alldeles strax få träffa Andreas. Andreas är vd för SSE Business Lab. Det är alltså Handelshögskolans företagsinkubator där företag som Voi, Budbee och Klarna har fått sin start. Han har en bakgrund från svensk-amerikanska handelskammaren där han har hjälpt företag att etablera sig på den amerikanska marknaden. Jag hittade någonstans här där det står att under sin karriär har Andreas coachat hundratals bolag inom områden som kapitalanskaffning, affärs- och produktutveckling, internationalisering och sist men inte minst hållbarhet. Vi ger Andreas en stor applåd. Tack så mycket för det varma välkomnandet. Mitt namn är som sagt Andreas Johansson. Jag är vd på SSE Business Lab och jag är väl här som en liten outsider och har ombetts att ge lite trendspaningar från startupvärlden när det kommer till impact. Jag tänkte lite kort bara först berätta vad SSE Business Lab gör. Vi är som sagt Handelshögskolan i Stockholms företagsinkubator och vi stöttar startups där åtminstone någon av medgrundarna har en koppling till Handelshögskolan. Så antingen studenter, alumner eller fakultet. Och vi gör det inte för att vi brinner för bolagsbyggande bara för bolagsbyggandets skull, utan vi gör det verkligen med hållbarhet som kärnvärde. Vi vill bidra till entreprenörer som använder sitt entreprenörskap till att agera förebilder och skapa positiv påverkan på omvärlden och samhället. Vi har stöttat över 270 bolag sedan vår start 2001 och som vi hörde, bland dem finns bolag som Budbee, Voi och Klarna i portföljen. Och eftersom att vi är här på finansdagen så tänkte jag, varför inte börja med att prata lite om kapitalmarknaden för startups? Jag tänkte försöka besvara huruvida VC-kapital är väl lämpat för att finansiera impact. Och för att kunna besvara det så måste man först ha en grundförståelse för hur VC-modellen fungerar. Den typiska VC-firman har ett antal fonder igång samtidigt där de har en viss tidshorisont efter vilken de ska returnera kapitalet med en viss avkastning till fondens investerare. Det här brukar ske efter omkring 12-14 år typiskt sett, vilket innebär att ett typiskt VC-case behöver ha en exitmöjlighet för VC-firman inom sisådär 7-10 år beroende på när investeringen skedde. Inte bara det, men givet hur hög risk det är i VC-investeringar, där en ganska stor andel av portföljen kan gå i konkurs innan exitmöjlighet ges, så måste det vara en avkastning på kanske en 10x-multipel, om inte mer, för att det ska kunna vara ett relevant VC-case. Det här innebär att det är en väldigt nischad typ av bolag som passar för VC-investeringar. Och tyvärr, historiskt sett, har det inte lämpat sig särskilt väl för impactbolag. Framförallt den typen av impactbolag som jobbar på tekniktunga lösningar för att kanske till exempel hjälpa till i den gröna omställningen i klimatfrågan. Den typen av bolag kan få VC-finansiering, men ofta först efter att de har kommersialiserat. Det finns ett stort finansieringsgap innan dess i perioden där de produkt- och teknikutvecklar. Och vi har dessutom haft en marknad det senaste decenniet som präglas av nollräntepolicies där VC-branschen har överöst i kapital. Och det har blivit lite av en självuppfyllande profetia att bara tillgängligheten av kapital har finansierat all den här hypertillväxten som vi har sett bland många startups. Och när dessutom kapitalkostnaden har varit så låg som den varit så har värderingarna nästan artificiellt blåst upp. Så vi har haft en VC-bransch det senaste decenniet som verkligen, verkligen präglats av hypertillväxt. Snarare än att försöka hitta lönsamma, hållbara och långsiktiga bolag. Men vi har ju också sett ett stort skifte de senaste 18 månaderna. Sen peaken i Q4 2021 så har mängden investerat VC-kapital nästan halverats. Så även om läget är rätt tufft inom den bransch som jag verkar så skulle det här också kunna innebära lite av en silver lining för flera impactbolag. För det vi har sett nu hända på VC-branschen är ett betydligt mindre fokus på bara tillväxt. Och att VC-firman faktiskt kollar efter värdeskapande och tidigare lönsamhet bland de bolag de investerar i. Vi har också sett flera former av mer långsiktigt VC-investerande. Fler till exempel Evergreen-fonder som poppar upp, som inte har den här fasta tidshorisonten utan som kan återinvestera del av avkastningen tillbaks in i fonden och därför investera med betydligt längre tidshorisont.
Och som ett resultat av de här trenderna har vi också sett de senaste 18 månaderna framförallt betydligt mer kapital koncentreras till impactbolag inom climate tech. Med det sagt, det här finansieringsgapet i tidigt skede för startups som är tekniktunga existerar verkligen fortfarande. Så det kommer fortfarande finnas behov till softfunding, till lånefinansiering, men också till andra typer av equityfinansiering, såsom family offices eller corporate venture capital, som har möjlighet att investera med betydligt längre tidshorisont. Men jag är evigt optimistisk och tror verkligen att så som klimatet och läget är idag på marknaden skulle det kunna vara ett lite bättre klimat för impactbolag att få VC-finansiering. Och det tror jag verkligen behövs. Jag vet inte om ni har sett det här, men bara här om veckan publicerade Stockholm Resilience Center en uppdaterad ögonblicksbild över våra 9 planetära gränser. 6 av 9 gränser lever vi långt över vad planeten klarar idag. Och det blir lätt så att när man pratar hållbarhet så hamnar mycket av fokuset på CO2-utsläpp. Och det är inte så konstigt, men jag skulle vilja skifta fokus lite för att prata om ett annat område. Biologisk mångfald. Vi står idag i området biologisk mångfald där vi stod ungefär 2015 inom CO2-utsläpp. 2015 kom Parisavtalet. Och förra året kom ett motsvarande Parisavtal, men för biologisk mångfald. Det så kallade Montrealavtalet som tecknades på COP15. Sedan tidigare är biologisk mångfald ett av 6 fokusområden som EU-taxonomin tacklar. Och i juli i år så antogs faktiskt ny EU-lagstiftning som träder i kraft nästa år, just inom området biologisk mångfald. Så man brukar säga att om man vill få en inblick in i framtiden så ska man kolla på vad startups bygger här och nu idag. Och den våg vi såg efter 2015 inom climate tech för att adressera frågor inom CO2-utsläpp. Allt ifrån carbon capture till nya energilösningar till bättre data tracking för att tracka utsläppen. Den typen av våg har vi börjat se inom vår bransch nu, men inom området biologisk mångfald. Här är den viktigaste frågan tracking och data. Man måste få en förståelse för hur de biologiska systemen och ekosystemen påverkas för att kunna bedöma riskerna i ens verksamhet. Så det gläder mig otroligt mycket att de senaste 18 månaderna har faktiskt varit ett betydligt mer tacksamt klimat för climate tech-bolag att resa VC för pengar. Det är climate tech och det är AI som fortsätter gå starkt när resten har vacklat. Men vi ser också, för första gången någonsin egentligen inom VC-branschen, bolag inom området biologisk mångfald som får VC-finansiering. Så mitt medskick till er idag är, om ni vill ligga en sisådär 7-8 år bakom resten, då tänker ni bara på koldioxidutsläpp. Vill ni kliva in i nutiden, då funderar ni även på biologisk mångfald. Kolla på vilka risker och vilka compliance-krav som er verksamhet kan ställas inför. Men också, och kanske framförallt, vilka möjligheter och vilka investeringsmöjligheter det här skulle kunna innebära. Och vill ni verkligen ligga i framkant, då kollar ni på de övriga 7 planetära gränserna och försöker förutspå hur kan vår verksamhet påverkas av dessa framöver. Och kanske kolla lite mot de startups som bygger spännande grejer för att få lite inspiration. Tack så mycket. Tack så mycket, Andreas. Vi ska alldeles snart fortsätta samtalet med panelen. Men vi har fått in en fråga här. Den kom ganska tidigt när du sa vad du sysslar med. När får Sverige sin nästa unicorn? Det är en bra fråga. Inom branschen så är unicorn lite out of fashion just okay, nu. Vad är det nu då? Vilken fråga skulle jag ha ställt här då? Eller vad är det kameler som gäller. Ah, okay. Du har en fråga till dig här. När får Sverige sin nästa kamel? Vad är det? Ja, men, som sagt, kameler då är en mycket mer långsiktig typ av startupbolag som inte bara ska ha hypertillväxt och därför nå en miljards dollar värdering så snabbt som möjligt. Utan kan nå lönsamhet och långsiktighet.
Och den typen av bolag börjar poppa upp även från Sverige. Jag tycker Einride är ett jättespännande exempel med deras självkörande eltruckar. ClimateView, som jag visade ett exempel på, reste en stor runda i år. Hjälper städer i sin gröna omställning. Också jättespännande bolag. Så att det ser jag fram emot, att se fler av den typen av bolag. Mm. Ja, jag tänkte att vi skulle gå vidare, men jag tycker om att se publiken också. Det kom in den här. Kan inte du ge ett exempel på vad ett startupbolag inom biologisk mångfald gör? Ja, som jag var inne på, det är liksom den stora utmaningen inom biologisk mångfald, det är komplexiteten. Så om man jämför med koldioxidutsläpp, det är ganska enkelt. Vi behöver släppa ut mindre koldioxid och i den mån det går ta bort koldioxid från atmosfären. Biologisk mångfald har så många olika faktorer. Det är försurningar i sjöar, det är olika typer av djurarter som påverkar andra typer av djurarter. Så här handlar det bara om att samla in så mycket data som möjligt och förstå riskerna. Så att det är den typen av bolag som vi ser hos oss. Bolag som sammanställer data och gör riskbedömningar digitalt för storbolag. Mm. Bra. Så, då kan du förflytta dig bort dit till panelen där borta. Så ska vi ge lite, vi har en person på scen här nu som vi inte har sett innan. Så att vi ska ge henne lite extra attention här. Maria Karlsson, hållbarhetschef på Nordnet sedan 2021. Hon har de senaste 15 åren jobbat med investeringar, hållbarhet och produktutveckling. Och det är den här erfarenheten som hon tar med sig in. Och hennes mål är att göra det enkelt att spara och investera hållbart. Vi ger Maria en stor applåd.